Hej! Jag har sett... Voicecrack! Ganska länge nu så har det gått runt trender om att man ska prova att inte göra det som man egentligen vill göra när man ser en viss video. Till exempel, try not to sing along challenge, try not to laugh challenge, try not to cry challenge, try not to look away challenge och massa sånt. Men något som jag inte tittat på, det är try not to get satisfied challenge. Så det tänkte jag titta på med er idag, och så ska jag lära mig hur det här funkar och vad det är för typ av video som man blir så himla satisfied av. Och sen i slutet av videon så tänkte jag faktiskt prova att göra en satisfying video till er, så att ni också får uppleva en liten try not to get satisfied challenge. Fast ni kommer ju typ uppleva det av att titta på mig under skärmen. Men ni fattar grejen. Nu kör vi. Det där måste se jättehemskt ut. 99% cannot complete this challenge without getting satisfied. Suppose that you're writing a really important email. Reklam. Okej, det är lite satisfying. Hur är det satisfying? Gud, det snurrar runt glitter i en burk. Jag bara känner det, mår så himla bra. Är det här flygande jellies? Ja. Absolut. Hur satisfying som helst, eller va? Jag tycker typ det här är kul. Och det här älskar jag. Det här tycker jag är så satisfying på riktigt. Och det här älskar jag. Det här är jättemysigt. Åh, jag vill verkligen... Alltså, det... Jag vill bara... Och nu sista, kom igen! Eller vänta, är det till? Try not to do it yourself challenge, men jag gör det! Vänta, just det, det är challenge! Jag ska inte bli satisfied, okej? Vänta, hur ser ni om jag är satisfied? Jag kan ju se helt blank ut, men ändå bara säga, okej? Jag kommer på en ny challenge, don't judge the video challenge. Det var inte kul, nu kör vi vidare. Vad är det här med glitter i burk? Jag blir inte satisfied. Jag vill liksom bara putta med det vita. Bra. Bra. Och det bruna. Ja, lite satisfying kanske. Bara lite. Nej, fast nu täcker inte det vita så jag blir arg. Åh, vad gör jag nu? Nej! Ja. Det är satisfying. Hej, jag heter Bea och jag har helt glömt bort att jag filmar. Och jag har också glömt bort att den här videon handlar om att inte bli satisfied. Ja, sånt här gillar jag alltså. Try not to get hungry challenge. Igen! Alltså jag tycker bara det är kul när man har så här geléa saker som guppar. Det är inte satisfying. Tycker ingen annan att det ser roligt ut? Jag börjar typ svettas. Jag får bröstsvett av det här. Är det för att det är så satisfying? Eller är det bara för att det är varmt inne? Jag vill ha den där. Jag vill ha den där. Vad händer nu? Alltså sån här! När det finns ett hål, eller något som så här inte är ifyllt, och så bara lägger man något som är perfekt så att det blir täckt. Det är det bästa som finns. Ett löv. Och nu har jag återigen glömt bort att det är en challenge jag kör. Är det sand? Är det vatten? Vad är det? Ja, ah, jo, det är så. Det där. Jag vill ta en Instagram-bild. Hashtag feed. Vad är det, ost? Åh, ja, snälla, pressa ut den där osten. Ja! Ja! Yes! Varför känns det här så bra? Vad händer nu?
Vad är det där? Är det kokos? Nej. Är det is? Det är is, det är is. Nej. Vad är det? Vad är det han gör? Oh ja. Vad är det glass? Det måste vara isglass typ. Det är det finaste sätt. Hur gör man det där? Mer fascinerande. Try not to be fascinated, the challenge. Inte try not to get satisfied. Ja, det här är lite så här. Ja, men det känns bra i hjärtat. Men jag har aldrig förstått vad det där är för typ så här. Vill man göra något mönster? För det där ser ut som typ en fossil. Ska jag göra en ros på glassen? Jag vill ha den. Nej, vad fint. Ingen har någonsin gjort sådär när jag har beställt en glass. Det är bara så här. Ta. Vad är det här? Nej. Det var alltså 99. Okej, okay, jag fattar grejen. Try not to get satisfied kan vara nästan lite vad som helst, för folk blir väldigt lätt satisfied. Nu ska jag prova att få er satisfied. Hej med! Okej, hörni, nu tar vi oss in i drömmarnas värld så ni kan blunda. Eller nej, vänta, blunda inte, det är en video. Ni kan titta men drömma er bort i att ni blir så satisfied. Ja, nu kör vi i alla fall. Här rör jag lite sand och här går det långsamt ner. Här tar jag lite handkräm sådär, plopp, plopp. Och så nu tänker jag att jag smörjer in i jättetorra händer och nu blir de återfuktade och glada. Och nu försöker jag Henke vara en fashion model och worky tänker. Och här, ja, det är väl fint eller något. Oh, tänker att dra i täcke sådär, vad jobbigt det är, men vad fint det blir. Här häller jag upp lite te och så rör jag lite växter. Ooh, get satisfied. Och det var allt för dagens video. Jag hoppas att ni tyckte om den och att ni blev satisfied. Tryck på gilla-knappen om ni gjorde något av dem eller båda. Och vill ni att jag reagerar på någon mer sån här trend, skriv i kommentarerna vad jag ska göra, så ska jag se till att göra det. Och så ses vi igen på söndag med en helt ny video. Hejdå.